Då står vi här med Peter igen och det har ju såklart hänt massor sen sist vi var här. Det går allt enligt planerna? Ja, det går faktiskt enligt planerna, trots den arktiska kylan. Kallaste november sedan 1965 är ju inte så dåligt. Eller så kan man vända på det och säga att det är väldigt dåligt. Vi har sen sist byggt ganska mycket och det som är påtagligt för berg- och dalbanan är att vi har byggt uppdraget och första backen, stommen, dock inte börjat med någon räls. Så om du filmar lite uppåt här så ser man, här åker man alltså upp och runt och så åker man ner för första backen längs med vattnet här där vi står. När vi ska börja bygga rälsen så kommer det bli tufft med virket eftersom allting är djupfryst. Så ni får hjälpa till och önska lite varmare klimat. Blir det någonsin för kallt för att bygga? Jag vet inte exakt vad som händer om det sjunker ner under minus 15, 20. Då det är svårt att säga. Vi får olika tricks. Vi har några portabla tält som vi ska ta fram. Vi har värme och så vidare. Så att man får ju göra vad man kan. Men ingenting går lättare. Okej. Hinner ni få någon julledighet då? Ja, vi lägger ner bygget över jul och nyår. Amerikanerna åker hem och vi tar ledigt. Det är en nödvändighet. För de jobbar väldigt hårt också. Så. Vill de komma hem till sina familjer.